Varmt välkomna till Se människan och ett samtal med en av våra mest folkkära författare, Jonas Gardell. Ett samtal som kommer handla om hans nya bok, Ett lyckligare år. Varmt välkommen Jonas. Tack så mycket. Och tack för din bok som jag har läst nu i sommar. Och du har skrivit om kampen för rätten att få vara sig själv. Där du tar din utgångspunkt i Uppsala akademikern Pontus Wikner. Som under 1800-talets senare andra hälft utkämpar både en inre och yttre kamp. Med sin sexuella identitet som homosexuell. Nej, det är det inte. Nej. Och termen, det är det som är poängen. Termen finns inte. Det finns ingen. Han kan inte ha en identitet. Nej, det är jättefel. Han kan inte ha en identitet. Det är det som är poängen. Han har en kärlek som saknar språk, som saknar termer och som saknar identitet. Om han hade haft en identitet då hade han kunnat. För det är först när vi äger termer, äger identitet, som vi kan kämpa för frihet. Just det. Så att nej, han har ingen identitet. Nej. Han har inga ord för det. Jag förstår. Och jag han är inte homosexuell. Han har inget språk för det. Nej. Han har inget språk för det. Han har inget språk för det han erfar, det han upplever. Men han blir både passionerat kär och kan tampas med, vad jag förstår, skam, skuld och även ångest. Och inte minst spöka de här religiösa föreställningarna. Det är kärleken till Jesus som enligt hans föreställningsvärld och uppfostran bör sättas främst. Behärskning, måttlighet och kärleksgemenskap med frälsaren, det är att sträva efter. Pontus blir häftigt förälskad i Herman. Men deras kärlek är omöjlig. Han slits itu och av motstridiga känslor mellan Guds krav och det han faktiskt känner. Han känner något som är omöjligt att förneka, något som är sant. Och han frågar sig, varför är min kärlek värd fördömelse? Ja, varför frågar jag mig och jag frågar dig, Jonas. Varför tycks det krävas så mycket sorg? Blodspillan och mänsklig olycka, generation efter generation. För något som bygger på fördomar, okunskap och oförmåga att släppa invanda föreställningar. Vad är det för inbyggd mekanism i den mänskliga samvaron som hindrar oss från att se, lära, lyssna? Som hindrar oss från att fördöma varandra? Det var ju flera gigantiska frågor du ställde på en gång. Alltså, om vi börjar från början med Pontus så är det så att eller så här, det är bara en kort tid som vi har förstått att vår historia är värd att berätta. Vi har raderats ur historien och vi har raderat oss själva. Vi har osynliggjorts och vi har osynliggjort oss själva, för det i det osynliga, i det hemliga, i det fördolda har vår enda möjlighet legat, om man ska travestera en psalm. Blott i det gömda ligger det möjlighet. På pisoarer, i parker, i badhusen, i det undangömda, i det dolda. Och så det jag gör nu med dels Torka aldrig torr utan handskar, som ju var ett projekt som handlade om homosexuella i Sverige från 80-talet och framåt, så är det här projektet ett sätt att beskriva oss från början på 1800-talet. Och att skriva in oss i historien på ett sätt att vi aldrig kan bli osynliggjorda igen. Och då har jag letat efter, liksom, var är startpunkterna? Vilka är de första motståndspersonerna? Och då hittar jag då Pontus Wikner, som du mycket väl riktigt beskriver. Han kommer ju från ett västkusten som är väldigt präglat av chartarnism och det här stränga dömande guden. Och han räddar sig över det in i det evangelikalska, som jag inte ens kan uttala, för jag tycker det är ett konstigt ord. Med den här svärmeriet för Kristus, och som är väldigt passionerat, och där han så småningom också erkänner att Kristus var ju för honom en vacker ung man. Och att nattvarden var för honom den fysiska föreningen, kroppsliga föreningen med Jesus. Det där är väldigt spännande. Men, vi tar det sen. Men däremot, så det han gör när han kommer till, han är ju från väldigt fattiga förhållanden och får hjälp att studera och kommer till Uppsala som på 1800-talet är centrum för vänskapssvärmeriet.
För ett av de få sätt som män fick visa ömhet till varandra på var det så kallade vänskapsceremoniet. Alltså, två vänner kunde hålla varandra i handen, gå arm i arm, utropa evig trohet och skriva sonetter till varandra. Men det fanns ett villkor. Det måste vara kyskt. Och vad händer, som när du sa att Pontus blir förälskad i Herman, men Herman blir också förälskad i Pontus. Historieskrivningen har velat på något sätt heterosexualisera Herman hela tiden, och det ska vi inte göra längre. Det här är två 18-åriga killar som är jättekära i varandra. Men de, varje gång de närmar sig varandra och sin kärlek, så i och med att de saknar språk, saknar termer för det, ser de som de kommer till en osynlig gräns där de liksom inte kommer närmare. Och först är det Pontus som gråter, sen är det Herman som gråter, sen är det någon annan som bryter upp. Och det är som en Jane Austen-roman, och de skriver små brev till varandra. Och för att om den andra tar avstånd, så kan också den andra, vet, om Herman tar avstånd är Pontus liv förstört. Alltså bokstavligen kommer hans liv ha krossat. Och tvärtom. Och vi vill ju så gärna ha ett lyckligt slut på det där. Men det finns ju inget lyckligt slut i en tid där det här inte är tillåtet. Och det Pontus gör så småningom är att han inte finner sig att han ska behöva vara så här olycklig. Att han ska behöva vara så här ensam. Och han skriver i hemlighet en text som han kallar psykologiska självbekännelser. Det tycker jag är så häftigt. Och han skriver den här texten och han vet att det här kommer aldrig kunna publiceras medan han lever. Så han tänker att jag måste gömma den här texten. Och han skriver i sitt testament att texten ska läggas i ett konvolut som ska förseglas. Det förseglade konvolutet ska läggas i en bläcklåda som ska förseglas och förses med hänglås. Och den låsta hänglådan ska föras till Uppsala universitetsbibliotek, bara ett stenkast därifrån, där vi är. Och där den ska förvaras under uppsikt i minst 50 år. Och hans fru och barn måste vara döda. Men han skriver, sen vill jag att den här texten offentliggörs. Och jag förstår att jag kommer vara hatad av nästan alla. Men några få kommer älska mig så mycket mer. Och det där är ju också väldigt klokt av honom. För det är inte bara att han ska skydda frun och barnen. Utan han förstår ju också, om den här texten hade legat kvar på skrivbordet, så hade den varit bränd på innan han ens liket hade kallnat. Det första som händer när han är död är att nära vänner hör av sig tänken och säger, vi kommer hälsa på dig. Och Ida, enkan, säger, nej men det behövs inte. Jo, vi kommer. Och de rusar ju innan, alltså för att hitta breven, hitta komprometterade texter. För vad ska folk tro oss om? Och våra pussyssar och våra fantag. Så de ska bara hitta och bränna allt som går att bränna. Och man försöker utverka. Och så den här jäkla enkan som har bläcklådan. Hon tänker, hon kan inte föra den till universitetet. De försöker hindra henne, men till slut för hon den till universitetet. Och då försöker man utverka hinder för att den här bläcklådan någonsin ska kunna öppnas. Alltså det är som skräck. Det är som ett skräckscenario, och det här modet också som det kräver. Ja. Och han kastar då den här texten in i framtiden till ett lyckligare år. På det, och han framst, ibland, han skriver någonstans att han tror att det kommer ta 1000 och 1000 år innan allt är förändrat. Jag ska återkomma till det. Jag faktiskt stannar där, just det här begreppet lycka. Ja. För det tycker jag ur ett existentiellt perspektiv förstås är väldigt spännande och intressant. För vad är lycka? Och det finns en passage i boken där du beskriver att en kväll är då Pontus och Herman tillsammans i Pontus säng, och de ligger tätt ihop. Och för ett ögonblick, står det då, så fylls Pontus av fullständig lycka. En helt ny och hittills okänd lycka. Och du skriver, just som vi sa i början, den saknar ord och terminologi. Han vet inte vad den är. Den saknar namn. Han kan inte beskriva den. Han äger inte de orden, för att de orden inte finns. Men en sak vet han. Att han och Herman just har varit sanna. Ja, de ligger där bredvid varandra, och så står det att de begär inget mer. Och jag tänker att de här små paradisiska glimtarna, är det vi kan begära av livet? Eller kan vi begära mer? Ja, vad är lycka? Ja, alltså, om du frågar mig personligen så tänker jag att lycka är ett tillstånd som just bara kan uppnås i korta ögonblick. Det där ögonblicket du sitter i solnedgången på sommaren och vinden är ljum. Och du upptäcker, jag tror lyckan är varje gång man upptäcker, shit, jag föll ner i lycka nu. Eller ögonblicket du har diskat undan
allting, ungarna sover och du har en halvtimme framför tvn innan du måste gå och lägga dig och allt är frid. Det tror jag, de där ögonblicken av lycka. Men du sa, du jämförde med paradiset, och problemet med paradiset är ju att när du är i det så kan du inte röra dig. För varje steg du tar är ett steg på väg ut ur och bort från paradiset. Och därför är lycka, när vi säger att det viktigaste är att mina barn är lyckliga. Nej, det tror inte jag är sant. Det viktigaste vi kan göra det är att lära våra barn att vara sanna. Mot sig själva och i sitt sökande efter liksom att göra det goda och det rätta. Och sen är man ibland lycklig. Det kommer på köpet. Men däremot så ska vi inte ha ett samhälle där vi omöjliggör för andra människor de där ögonblicken av lycka. Och det vi har gjort bara 20 år efter Wigner är borta, så skriver Ian Forster, han som skriver Rum i utsikt och Passage to India och alltså en jättekänd brittisk roman. Han skriver den första homosexuella kärleksromanen. Då finns homosexuella, jag rättade det där i början. För att det är så att termen uppkommer i Tyskland. Först kallas vi urningar och sen kallas vi homosexuella. Och det finns ingen som tyder på att Wigner känner till de här termerna. Därför kan vi inte säga att han är det. Men Forster är det. Och han skriver den första homosexuella kärleksromanen och han vet att den här kommer aldrig kunna publiceras. Liksom Wigner förstår att det här måste hållas hemligt för en framtid. Och de få som får läsa texten kritiserar den för att den är otrovärdig. Eftersom de två älskande männen får varandra. För en homosexuell på den här tiden kan vara en mängd saker. Falsk och feg och opolitlig och feminin. Ensam, framförallt ensam. Alltid ensam. De homosexuellas historia är de ensammas historia. De till självutplåning ensammas historia. Men också är det en sak som en homosexuell aldrig, aldrig, aldrig kan vara. Och det är lycklig. Och därför tillägnar Forster romanen Maurice tillägnas ett lyckligare år. Mm. Det är där jag hittade titeln till boken. Och så då är boken en sorts undersökning av det här lyckligare året. Rätten att vara lycklig. Så spåndom kommer ju över, första delen utspelar sig 1800-talet, andra delen utspelar sig på 1970-talet i Örebro. Mm. Precis, jag tänker komma till det. Jaha. För det är spännande. Och jag vill bara säga att jag tycker att du, den här ensamheten du talar om, du beskriver det väldigt, det går rakt in. Mm. Alltså man känner av den stora ensamheten, jag tycker du beskriver det väldigt skickligt. Bokens andra del, som sagt, förflyttar oss till andra halvan av 1900-talet. Och staden Örebro, som du just sa, där Ronny och andra modiga ungdomar också kämpar för rätten att få vara lycklig. Utan de som har gått före, som vågat stå för något andra fördömer, hånar och skrattar åt, till och med dödas för. Utan de som har tagit det här första steget och kämpat för frihet och rätten att få vara sig själv. Vad skulle vår värld göra utan dem? Och kan vi alla vara sådana? Hur ska vi hitta det där modet? Ja, alltså det fantastiska som händer då i Örebro, det är att det är några ungdomar som faktiskt, gärna Ronny, han har ju bara ett par år tidigare försökt ta livet av sig två gånger. Vanja, det är två lesbiska pionjärer som är med, Vanja och Kerstin. Vanja, bara något år tidigare tror att hon är ensam. Jag är ensam i hela världen. Det finns ingen som är som jag. Alltså, och det måste komma ihåg med om homos bögar har varit ensamma, alltså läsplatorna, de har varit så ensamma. Alltså bögarna, ett enkelt exempel, det gjordes en undersökning på 50-talet som visar att 80% av människor på landsbygden menar att homosexualitet ska bestraffas. 80%. Bara 1% tror däremot att någon som där homosexuell kan finnas där de själva bor. Alltså man är helt osynliggjord. Och homosexuella män, ja, de har man talat om. Det finns en bögjävel som borde skjutas. Det finns en otäck man på bygden kanske. Det finns i rubriker ibland om homosexmord och homosexmaffia. Så bögar finns i sin ohyggliga vidrighet. Men lesbiska finns ingenstans. Är du lesbisk på landsbygden, du tror att du är felskapt. Mm. Och Vanja, då, hon finner sig inte i denna att vara så här ensam. Och då hittar de en liten annons om Gay Power Club 1. Och de heter 1 för de tror att nu är Gay Power här. Så de tror att det ska poppa upp 2, 3, 4, 5 överallt. Och det märkliga att de här ungdomarna går alltså från självmordstankar till den här
oerhörda modet på bara några månader. Det är som att de förändras i grunden. Och jag hade nästan problem när jag skrev det, för att det var nästan otrovärdigt att det gick så fort. Samtidigt vet vi att det finns tid i vår ungdom då vi faktiskt kan förändras nästan över en natt. Då vi kan förvandlas nästan över en natt. Och det är ju ett väldigt stort teologiskt tema med liksom förvandla mig till den jag innerst inne är. Där vi ber faktiskt om den förvandlingen, och där Gud hela tiden har sett oss som den vi innerst inne är. Och att då handlar det inte om att förvandlas till någon annan, utan att för alltid förvandlas mer och mer till oss själva. Och det är ju vad Vanja och Kerstin och Ronny gör med sitt mod. Och det är så roligt för Vanja när hon hittar någon sen. Hon står att det ska vara dans. Och hon vill dansa. Det handlar inte så mycket om att ligga. Det handlar inte så mycket om sex. Det handlar om sexet. Homosexuella män kan ju då gå till pisoaren eller parken. Utan det handlar om att bara någon gång få se en annan människa i ögonen. Och säga du är som jag är som du. Och vi dricker kaffe tillsammans. Ja, och du beskriver just den här ordet, att längtan efter att bli funnen. Ja. Använder du som att längtan efter att bli funnen. Jag tar ett exempel på denna, hur otroligt ensam människa har varit. Och det är, jag beskriver i boken, RFSL Umeå bildas 1972. De är ett upptagningsområde som är hela Norrbotten, hela Västerbotten, halva Ångermanland. Alltså vi pratar nästan geografiskt halva Sverige. De, efter 2 år har de 40 medlemmar, varav 5 är kvinnor. 5 lesbiska i hela halva Sverige. Alltså det är ju... Och de har så småningom samkväm eller fester på en festlokal de hyr av Hotell Margareta i Umeå, deras innergård. Och de får veta att varje gång de har fest så är det några som hyr rum på hotellet och begär att få utsikt över innergården och festlokalen. Och de vet inte vilka det är. De kommer aldrig till festerna, de här människorna. Det är människor som vi aldrig kommer att få veta vilka de var. Som har liksom levde sitt liv i utplåning och ensamhet. Men de tyckte det var värt att kanske åka 50-60 mil bara för att en enda kväll få stå gömd bakom en gardin och titta ut genom ett fönster för att kanske få se en annan homosexuell människa där på ryggen. Ja, där jag börjar alltid gråta när jag pratar om det. För att ibland får jag, när jag läste det, så tänkte jag, det här är centrum. Det här är vad hela min kamp, hela mitt liv, hela mitt arbete har handlat om. Att riva ner de här gardinerna. Att människor, jag vet att jag hade kunnat vara en av dem som stod bakom en gardin. Och människor står fortfarande bakom de gardinerna. Ibland säger folk till mig, Jonas, varför måste du tjata om det här? Måste du tjata? Måste du tjata? Jag tänkte, ja, jag måste tjata. För att ingen människa mer ska behöva stå gömd bakom en gardin. Inte mina barn, inte dina barn. Och det här är för mig, alltså rätten till lycka, rätten till att inte vara ensam. Det är faktiskt vad hela frigörelsekampen handlat om. Och därför så oändligt viktig. Ja, vi ska avsluta. För att det är just, så återigen, jag tycker den här ensamheten du beskriver. Och därför att vi hela tiden måste påminna oss om att kampen måste fortsätta. Jag tänker, du har några ord här som du, på sidan 140 i boken. Där just i de psykologiska bekännelserna Pontus Wikner skriver, om vi går tillbaka till honom. Ska den tid någonsin komma, då den natur jag bär i min barm och som är det föregående av skildrat, får sin religiösa och rättsliga frigörelse och befrias från skam och nesa. Ska den tid komma? Vad skulle du svara, Pontus? Ja, alltså, titeln ett lyckligt år är ju, alltså, det är ju så sagt, en pil in i framtiden. Och då frågan, har det lyckliga året kommit? Eller väntar vi fortfarande på det lyckliga året? På sätt och vis kanske det var 1971 när demonstrationerna var. Och som också var här i Uppsala bara ett stenkast från bläcklådan. Och detta ledde till att bläcklådan 1971 öppnades. Man tog fram texten och läste. Den här 100 år gamla texten stod, o du som läser dessa rader, om du kunde och ville förstå mig. Människor som finns som älskar någon av samma kön. Jag vet, för jag är en sådan man. Han ropar på nåd och barmhärtighet för sina bröder genom seklen. Men då är det lyckliga året. Nej, vänta. Är nu lyckliga året? Jag skulle tro att Afghanistans kvinnor och flickor inte skulle hålla med om att nu är ett lyckligare år. Det vill säga, kanske är lyckligare året en ständig uppmaning till oss att kämpa för vårt eget och våra egna
och våra medmänniskors rätt till ett lyckligare år. Jag tror att du har helt rätt. Jag tänker, för mig blir det också väldigt existentiellt. Alltså att vi hela tiden, även om vi kan tycka att det ligger hela tiden framför, det finns någonting nästan eskatologiskt över att vi måste hela tiden rikta blicken framåt, för kampen är aldrig slut. Nej, och där är ju också, kampen är aldrig slut, men det är också den här, om vi kommer ihåg hela tiden, att det inte handlar om det handlar inte om sex, det handlar inte om dittan, det handlar inte om duttan, det handlar om något så ensamt, något så enkelt som att slippa vara ensam i sitt liv. Ja. Och att få leva sitt liv så att man kan få också i mitt liv få ha det där ögonblicket då jag sitter i solnedgången och plötsligt upptäcker, oj, jag är lycklig. Mm. Tack Jonas, tack för din bok och tack för dina ord. Den är drabbande. Tack så mycket. Och läs den, en viktig bok. En viktig bok för alla att läsa. Tack.